Idag så kommer en relationscoach till oss och det handlar egentligen i grunden inte om att vi har ett problem i våra förhållanden, att vi liksom inte trivs i relationen, utan det handlar om att kunna prata med varandra på ett bättre sätt för att få bättre och roligare dagar framförallt. Problemet är att Jonna är totalt lokal i sina känslor. Okay. Så är hon ledsen, då hon svårt att känna kärlek till mig. Hon har svårt att se en framtid. Jag ska stoppa dig lite, för jag vill gärna att, jag förstår att du vill prata väldigt mycket om Jonna. Men jag skulle gärna vilja att du pratar mer utifrån dig själv. För jag tänker lite så här, Jocke, när du pratar väldigt mycket om Jonna, även du pratade med en tanke om kärlek, så kanske du också lägger en större skuld på henne när du bara pratar om henne istället för vad du känner. Du får gärna observera vad hon gör och säga, Jonna, när du gör så här och stressar och inte pratar med mig, då känner jag det här. Och när du pratar istället i de termerna, så kommer du också närmare din egen empati. Och då kommer man också nu ut till andras empati. Och då kopplar man samman mycket bättre. Mm. Jag har faktiskt inte tänkt på att Jocke bara pratar utifrån mig. Och hela tiden liksom drar upp kanske vad jag behöver tänka på och vad jag ska göra annorlunda och sånt. Men nu när den här terapeuten liksom bara, men Jocke, vad känner du då? Och han blir helt tyst. Jag tror också, jag kan gissa John att du skulle gärna vilja höra kanske mer också hur Jocke känner och tänker. Det har jag sagt flera gånger, att det är så himla svårt, för att helt plötsligt så känner han någonting. Då bara, jaha, men varför har du inte sagt någonting liksom? Mm. Jag har nog aldrig hört vad han känner. Men jag känner väl... Vad känner du? Jag känner ju att jag är lite rädd att kommunicera med dig i vissa saker. Det blir att... jag håller vissa saker åt sidan. Vilken rädsla, vad är orsaken till din rädsla? För att jag vet att hon kan fastna på vissa saker. Jag vet att ekonomi leder till ett större bråk. Och då blir jag med min Asperger som är väldigt så här analyserande. Och då räknar jag ut liksom vilken utgång är bäst för den här dagen. Ja, 95% är för att liksom jag undviker det här bråket. Mm. Men då får jag inte heller ur mig där jag behöver prata om. Jag vill ju att vi ska ha det liksom uppriktigt på alla sätt, precis som man mår och känner, för att jag älskar att vara med dig. Det gör mig sjukt ledsen att Jocke kommer och bara, nej, men jag vågar ibland inte prata med dig, jag vågar ibland inte ta upp saker med dig, jag trampar på tå. Alltså, jag får typ ont i magen av att höra att han har det så. Och jag vill ju såklart att min man ska kunna prata om problem och inte tassa på tå. Det känns som att jag behöver nog kanske dra tillbaka lite grann i alla fall. De stunderna när vi liksom släpper allting, när det inte är liksom stress eller någonting annat och det bara är vi, det är liksom helt fantastiskt, de stunderna. Det finns inget bättre, det finns ingenstans på hela jorden jag skulle vilja vara heller än med dig och Luna Bell och bara sitta och prata och bara vara vi. En relation handlar om att varje dag leva som att det vore den sista. Man ska inte ta varandra för givet, man ska inte låta så här enkla bråk utlösa som man har förmåga till att kunna stoppa det. Jag tror att många bara lever i relationer för att i trygghet, man fastnat i det, går på rutin. Jag vill inte hamna där med Jonna. Jag älskar Jonna så pass mycket att det är viktigt för mig att vårda relationen, för jag vill inte ta henne för givet. Jag vet att det är henne jag vill leva med. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.